För du är starkare. Så många gånger jag tänkt tala med dig om det här nya. Det är som en... Men lita på mig. Det är så svårt att inte få tala om det som man tänker på varje ögonblick. Jag tror inte att de andra har någonting emot om jag berättar för dig. De andra? Lugna dig nu, Minus. Du får inte jäkta mig med en massa idiotiska frågor. Antingen berättar jag så mycket jag vågar eller också får du vara slut.